Hej allihopa, välkomna tillbaka till Malmö museet. Häng med nu ner i akvariet och träffa våra mest pricksäkra invånare. Så berätta, var är vi nu någonstans? Nu har vi kommit in i vår regnskog. Och vi har sydamerikansk regnskog och asiatisk mangroveskog. Och här inne, i detta akvariet, där har vi våra pricksäkra små invånare. De här fiskarna som sitter här och tittar på oss är inte vilka fiskar som helst. Det är sprutfiskar. De här fiskarna är levande vattenpistoler. Och de kan träffa insekter på blad upp till 2 meter upp. Också experter på att göra oss helt blöta.